Ja, hej! Vad händer idag? Du är ju lite höjdrädd, Olle, eller? Ja, jag har tampats med höjdrädsla hela livet. Hela livet. Ja. Som de flesta. Sen du föddes. Ja. Så jag tänkte att idag ska vi försöka bota dig. Vi ska se lite vart gränsen går. Genom skräck. Så idag så sätter vi igång. Och går liksom lite olika steg. Och kollar vart din gräns går. Vart går gränsen? Ja, men vi börjar. Kan du gå upp på den strandlådan utan att få svindel eller? Vi måste ju börja någonstans för att hitta gränsen. Men det här är ju larvigt. Men gå upp på den nu. Känns det skakigt eller? Nej, det är lugnt. Vad bra. Vad blir nästa steg? Nästa steg? Containern där borta. Och du ska stå på ett ben. No problem. Känns det där då? Jag känner mig trygg. Bra. Kom närmare. Alltså jämfört med personer som är helt orädda. Då tycker jag att jag är höjdrädd. Jämfört med vanliga personer. Kanske inte så mycket. Men det är ju som sagt all about gränsen. Vart är min gräns? Jag vet att jag pushade många gånger, men idag ska bli extra spännande. Men container, det var inga problem, eller hur? Nej. Då tänker jag att då går vi över till hus. Alltså, jag har ju sett vad du har pekat på, och det är fem steg. Där! Det är ett perfekt nybörjarhustak. Det är fem steg emellan container och det där. Nej, det där är schysst 6 meters huskant. Med stegen från marken, det är det bästa man kan ha. Ja, vi ska pusha det. Om vi klarar det där så... Kom igen, du fixar det här. Var det bra? Ja. Så du gick hela vägen upp dit? Bra. Nu ska vi ut i kanten. Nej, vad fan heller. Jo. Men det är ju farligt. Olle, jag skulle vilja att du står här och så kollar du bara rakt ner. Så. Det är inte så farligt egentligen. Det är bara så här. Hej, rädsla. Nu tampas vi med den. Den vanliga skrivet vi ändå har om nästa av hej, rädsla. Inte så här. Men det här var inget. Nu går vi ner. Hur känns det då? Det känns bra. Skönt. Då kan vi gå lite högre. Kan knappt bärga mig. Men nu är vi inte högt upp, nu är vi bara djupt nere. Det är jävla läckskador uppe alltså. Ja, det här blir jävlar med dig. Hur fan köpte vi det här? Ja, du sa att det såg fint på utsidan. De sa att det hade potential. För den händiga historien. För den bättre. Jag tror Rasmus är lite höjden också. Är det? Om ni undrar om jag är rädd. Nej, det är inte. Rasmus, är du rädd? Ja, men snälla. Nu är vi ju ändå uppe på ett tak redan, så vi har ju en ganska bra höjd från början. Ja, alltså jag tycker det har gått mycket bättre än jag trodde. Alltså, i mitt huvud, det kanske var för att jag var liten när jag tänkte att jag var höjdrädd, och sen har det liksom försvunnit med åren, men nu har det inte varit något problem alls. Och ibland så är det så, man gillar inte broccoli när man är liten, så växer man upp och tycker man så här, men det kanske inte var så jäkla farligt ändå. Men så är det lugnt. Alltså. Jag känner mig trygg här. Bra. Men här är det ju ganska stort och brett överallt. Mm. Tänker att vi ska klättra upp lite på en sån här grej. Och där tänker jag att vi klättrar upp på. Är inte den där lite bättre att börja? Du vill klättra upp på den. Mm. Den som vill vara den. Men jag börjar tänka mig att jag har blivit lurad här. Det är inte så jäkla höjd egentligen. Eller så har vi bara botat den ovanligt snabbt. Där. Så där gör man inte om man är rädd. Jag skulle inte säga att jag är helt botad. Det skulle jag säga. Men jag var ändå rädd när jag var på höjd. Det är jäkligt kul att du är höjdrädd. Det märks verkligen. Jaha, vad är poängen med den här videon? Ja, exakt. Du har förstört hela videon. Jag är rädd när jag står på räcket där uppe. Men, ja, det lovar jag att det är de bästa när det blåser. Jag tycker, Rasmus snackar bara skit, jag är fortfarande höjdrädd. Jag vet inte riktigt var man ska dra gränsen. Man kan ju inte dra gränsen här. Inte här heller. Eller här. Jag
tror det har gått till så här i alla fall. Jag var höjdrädd hela min uppväxt. Sen när jag började klättra och sånt. Jag tror det sitter lite där. Att vara trygg i ett bra handgrepp. Alltså så här, det här är en stabil grej. Jag har ett bra handgrepp. Då kommer jag överleva. Så jag tror det är lite det. Men jag är ju det. Man ska inte ta tag i den saken. Ta inte tag i de här stenarna. Somliga skulle ju inte kalla det för en stege. Men du påstår att det är en stege. Ja, men nu blev det det. Taket sjönk lite där när man gick. Bara så rätt. Det är ju inte mitt skäl när jag säger så. Du lovar det sista provet. Det är där. Ja, exakt. Där. Och när jag lovar jag så vi har tagit någon snuten. Jag kommer inte challa. Golar har inga polare. Du är trygg med mig. Jag kommer gola sönder dig. Du var Rasmus Frisk. Han bor på den här vägen. Han heter Yngve för alla namn. Jag skulle säga det värsta. Jo. Var lite höjdrädd. Nu. Det är att när det väl börjar trycka på lite. Då blir det mer. Ja. Det växer som ett litet. Jag förstår det. Ett litet höjdrädslebarn här inne. Du växer. Du och dina barn. Alltså, väger man mindre om man trippar på tronen? Ja. En sak är säkert, du går upp först och sen kommer jag. Kom ihåg det viktigaste. När man ska brottas med höjder, titta aldrig någonsin under inga förutsättningar ner. Ställ dig här. Jag tycker de bilderna ser ut som en sån bild som man brukar se på YouTube när folk är helt galna. Eller måste vi gå högre? Måste vi vara galna? Är det liftkran som gäller? Ja, det blev ju lite mer urban exploring än gå upp på höjder. För att slutsatsen är väl ungefär att jag är inte så höjdrädd. Och vi hittade ett ganska roligt ställe. Väldigt roliga ställen. Så jag lovar från mig nu att aldrig säga att jag är höjdrädd. Men vet ni något sånt extra grymt urban exploring ställe vi borde dra till? Skriv det här nere i kommentarerna.